Kameran lite till höger. Ja, neråt så den kommer neråt. Tilta ner den. Sen kan du trycka på lyn. Maskinen där. Tryck på av på där. Ja. Mm. Köra lite längs botten. Just i den här poolen här så är det väl ungefär 1,20 djup, så jag går väl ner på 1,10 kanske. Så medan jag kör här nu, ja, den var vitt bara 1,10 djup. Sådär då. Nu håller den alltså djupet här. Jag jobbar för att försöka nå 96 cm medan jag kör. Nu när jag ska följa en linje här, så slår jag på gyro och stabiliserar den och håller riktningen. Nu är det bara för mig att hålla riktningen och automatiskt.